H&M slår förväntningarna, positiva resultat även från Hansa Biopharma idag. Och så ska vi prata om varför Sandviks stålavknoppning Alleima utklassar den tidigare ägaren. Det är torsdag den 25 september. Varmt välkomna till Börsfrukost. God morgon Martin Blomgren. Vi börjar den här dagen med en stark rapport från ditt köpstämplade H&M. Mycket bättre än väntat. Ja, den är mycket bättre än väntat. Det kommer bli en bra dag för H&M och H&M's ägare idag, så det är kul. Verkligen kul. Resultatet där ökade med 40% till 4,9 miljarder mot väntade knappt 3,7. Marginalen den ökade från 5,9 till 8,6% och försäljningen den minskade med 2 miljarder till 57 miljarder. Men det var dock i linje med estimaten. Och är det valutaeffekter som spelar in, Martin? Ja, men det är det på lite både här och där. För att på försäljningen då så är det faktiskt lite upp om man tittar på lokala valutor. Men sen har de draghjälp av valutan när det gäller resultatet. Och vinsten då, du sa den var upp 40%, även 33% tror jag det var över snittprognosen, alltså analytikernas prognos inför. Och intressant tycker jag att det var faktiskt högre än den högsta prognosen i ett ganska brett spann här på vad analytikerna trodde innan. Sen tror jag i och för sig att förväntningarna har glidit upp lite de sista veckorna, för aktien har gått ganska bra och det är många som har pratat om att det kan nog börja bli liksom ett trendskifte här, inte bara vi på EFN då. Men jättebra resultat överlag. Ja, hur summerar man plus och minus då i den här rapporten? Ja, men plus på resultatet. De har ju med sig då de här som kallar externa faktorer. Försäljningen i september släpper de också då, eller en prognos för den är inte riktigt slut. Och så att den är oförändrad, kanske låter lite blekt, men då hade man en jättebra jämförelsesiffra förra året. Så den sätter jag också på plussidan faktiskt. Och sen på minussidan då är det väl att de pratar om att rea-effekterna kommer att bli lite större i fjärde kvartalet än förra året. Och pratar om att det bland annat är att Black Friday ligger lite tidigare. Och sen nämner de också att tulleffekterna kommer att bli lite större framöver, så att det som de klumpar ihop som externa faktorer då, som är det som har varit lite negativt tidigare som ska ge medvind nu, blir inte lika kraftig medvind i fjärde kvartalet. Så att, det är lite på negativa sidan, men alltså överlag så är det ju jättebra rapport. Jättebra rapport, plus idag och ett lyft troligtvis. Hur ser framtiden ut då för H&M? Den ser väl ljus ut på många sätt, och det som är lite speciellt med H&M är ju att storägaren Stefan Persson ligger och köper aktier efter nästan varje rapport. Och det har han gjort under lång tid. Jag tror vi har en graf på det här som vi hade uppe när vi pratade upp inför den här rapporten förra torsdagen. Att han är bara på egen hand då med uppe på 65% av kapitalet, och lägger man till lite andra familjekopplingar så är det över 70%. Så att det finns en ganska spännande långsiktigt case här då, att om han fortsätter köpa för sina utdelningar under ett par år till, och om H&M kanske börjar återinföra att de gör återinköp själva också, så är det inte så många år bort innan det borde faktiskt bli dags att lägga ett bud eller sluta köpa aktier. Så att det finns en liten en budchans några år bort här, och ska man positionera sig för den så ska man väl gå in redan nu. Och med tanke på att stark rapport och bra direktavkastning så håller jag nog fast vid att det är ett intressant tillfälle att gå in i aktien nu. Vi följer upp hur det tas emot i öppning. Innan dess så kan vi summera lite övriga nyheter. Apple kan investera i Intel, där den amerikanska staten nyligen köpt in sig till 10%. Det är i alla fall vad Intel vill enligt källor till Bloomberg. Aktien den steg 8,5% igår på beskeden inräknat handel i efterhanden. Lite bilrelaterade nyheter också. Kinesiska elbilstillverkaren Chery har sin första dag på Hongkongbörsen idag, tog in motsvarande runt 11 miljarder kronor i samband med den noteringen och stiger nästan lika mycket. Amerikanska General Motors fick en köparekommendation igår, och så har vi fått lite nyregistreringar av bilar i EU som stiger 5,3% i augusti jämfört med i fjol. Så hur summerar man det? Finns det lite hopp för biltillverkarna ändå? Ja, men det finns väl lite hopp. Men det är en stökig situation med övergången till elbilar som går långsammare än vad många trodde, vilket väldigt många biltillverkare har flaggat för. Och jag tycker om man letar vinstvarningar så här inför rapportperioden så är det ganska svårt att hitta dem. Men de som finns där ute i Europa, det är väl på bilsidan. Volkswagen och Porsche har kommit med försiktiga besked. Stellantis som du nämnde. Så att är man underleverantör till personbilssidan då inom fordonsklustret så kan det nog vara ett ganska tufft kvartal även det här.
Just det, och Stellantis de backade ju igår då eftersom de drog ner sina produktionsmål på grund av en minskad efterfrågan som vi pratade om tidigare. Börsen har öppnat försiktigt, svagt neråt. H&M däremot lyfter 9-10%, ser ut att göra det i alla fall innan ett avslut. Ja, men det är ju en ganska kraftig reaktion, speciellt med tanke på att de är uppe 13-14% bara i september. Men skulle man dra ut den långa kurvan som vi gjorde förra veckan när vi tittade på det både på 5 och 10 års sikt, så ser man ju att Hennes & Mauritz har inte varit en rolig placering. Så att det finns en hel del att hämta igen. De har ett marginalmål på 10%. En gång i tiden låg de på 20% och takta. Så att fortsätter de i den här riktningen så är det klart att det finns ganska mycket att hämta. Och speciellt om man adderar den här utköpsoptionen eller vad man ska kalla det. Fortsatt uppsida då för H&M. Ja, tycker det. Hansa Biofarma ser också ut att rusa 20% efter att man nått mål i en fas 3-studie igår. Det gäller deras läkemedel som används vid njurtransplantation ska jag säga, för att förhindra att kroppen då inte stöter bort njuren, och man väntas också lämna ansökan om snabbspåret godkännande i USA, FDA då, i slutet av året. Vi gör också en intervju med deras vd 9:15. Någonting annat vi bör nämna här i öppningen? Ja, jag sitter och tittar på NIBA-aktien som rörde sig ganska kraftigt igår när det kom uppgifter om att de eventuellt skulle vara en av budgivarna på en stor konkurrent som heter Atlantic i Frankrike och södra Europa. Nu händer det inte så mycket med aktien idag, men det finns ju en jättepotential på ett sätt om de skulle köpa det här bolaget. Samtidigt så kommer de inte kunna göra det utan att göra en stor nyemission. Så det var väl det som pressade aktien lite igår, risken för att de behöver ta in nya pengar. Nu står den ganska still idag, så att det är väl fortsatt avvaktning för att se om det ligger någonting i de här uppgifterna till att börja med, och om det i så fall blir ett behov av nyemission längre fram. Vi ska prata om Alleima. Sandvik och Alleima är ju två cykliska bolag båda två, men Alleima som ju knoppades av från Sandvik i augusti. Just 2022, ja precis. Så det är precis betydligt bättre på börsen. Ja, det är precis 3 år sedan nästan då sedan den här avknoppningen skedde, och i år så har Sandvik tagit igen en stor del av gapet, men över hela tiden så ligger Alleima klart före, och de är ett av de här bolagen som drabbas av ståltullarna, och många andra cykliska bolag har hämtat igen fallet från april, men det har inte Alleima. Så det här året har inte varit så kul, även om de då har slagit Sandvik under hela perioden. Men, nej, det ser vi ju där. Alleima är upp 70% sen noteringen, och Sandvik då 56%. Och det här var ju den ståldelen då som inte var den finaste delen i Sandvik, så att många institutioner sålde nog aktier ganska omgående när de fick den här, och det pressades ner i början. Och sen så har de bevisat att de är ett lite mindre cykliskt bolag än tidigare, haft en bra marginalutveckling, går in i nischer där de är starka och kan ha lite pricing power till skillnad mot resten av stålbranschen. Så att jag är lite inne på att den här nedgången kan vara ett köpläge, även om man ska ha med sig att innevarande kvartal kommer bli ganska svagt. Väldigt intressant tycker jag. På tal om detta, eller tullarna i alla fall som du nämnde, så ska ju EUs handelskommissionär träffa sin amerikanska motpart nu i veckan och försöka återuppta förhandlingarna om sänkta tullar på stål och aluminium. Det här är ju någonting som EU då föreslagit tidigare att man vill ska avskaffas, eller i alla fall sänkas avsevärt. Kanske dels hur vågar man tro på det här, och hur påverkar det i så fall Alleima och Sandvik för den delen? Ja, svårt att säga, men jag tycker det borde påverka positivt om det blir av, därför att nu är det 50% tullar på stål, vilket ju är rätt häftigt för de som exporterar in till USA. Sen ska man ha med sig då att Alleima exporterar in en del material som man sen vidareutvecklar och förädlar i USA. Så att det är inte så att de behöver höja priserna med 50% ut mot kund, utan det blir betydligt mindre prishöjningar. Men det är klart, skulle det här försvinna, då kan man antingen sänka priserna eller ta lite mer marginal på det man säljer i USA. Så att det skulle ju vara positivt. Men viktigast är kanske att det blir liksom klara spelregler så att alla vet vad som gäller. För att Alleima är ett av de bolag som har pratat om att kunderna, alltså behöver man inte köpa så köper man inte just nu för att det är så osäker situation. Och som sagt, alltså det här kvartalet blir svagt, det har de flaggat för det är lite längre underhållsstopp och det är valuta motvind. Så att om man köper nu ska man
liksom kunna sitta ut det här kvartalet som blir lite svagt. Men jag tror att tittar man in i 2026 när det kommer att förhoppningsvis vända tillbaka lite, så på ett P-tal på 11 ligger det på ungefär nu. Stålbolag har ju sällan hög värdering, men jag tycker det här är lite i försiktigaste laget, så att har man lite mod i sig så köper man redan nu, eller så väntar man in då rapporten och kanske kan plocka upp den ännu billigare om den blir svag då. Läs hela den analysen på vår sajt. Missa inte heller vd-intervju med Hansa Biopharma 9:15 och så även Börslunch då 11:45 som idag gästas av Gustav Sellberg på Prior Nilsson och Daniel McPhee. Temat är fastigheter.